boyard. Lite. Så, ni använder ju Age of igen. Okej, men i alla fall en online. Vi öppnar den. Jag fick en Ice Wizard in kort i sista. Det var ganska bra. Eller mycket bra. Så vi, det enda vi kommer göra är att köra ett battle. Så vi möter Matte och Mars. Vi kan börja pusha med Hogwarts och Fire Spirits. Wow! Det där kortet. Det har jag på min bästa värld. Royal Giant. Så. Ni vet hur kortet är. Om ni har mött det. Det är dåligt men ändå typ OP. Om ni fattar vad jag menar. Men det var ganska bra push. Hogwarts och Fire Spirit. Så vi körde igen. Okej. Han har... Vad gör Fire Spirit? Vad gjorde de? Hej, hej. Kolla vad han har inne, då sätter vi Minions. Då är det Minions är jättebra mot Inferno Dragon. I alla fall. Så vi har ganska mycket skada på det tornet. Vi kan göra Ice Wizard och bomber för push. Och då sätter han det mest wow-kortet i spelet. Som jag, ja. Han sappar. Okej. Ni måste se det. Det är en sak. Hjult. Men nu tar vi en push med Hogwider. Och är som Ice Wizard. Det här är lite svårt. Och jättelätt. Ni ska beskriva det. Han har sapp inne. Ja, ganska bra. Varför tog vi inte... Kolla här. Inferno Tower. Varför tog jag inte det innan? Nu har jag massa typ som kontrar hans kort. Wow. Nu har jag... Han så sa du... Wow. Oh my god. Nu vinner jag typ. Nu sätter vi en gamla bäver. Och nu sätter vi en Ice Twister. Och kolla vad de... Okej, okay, jo. Giant. Han sätter så. Okej. Men nu tar vi som eldboll. Och säger bra spelat. Så nu tar vi det tornet. Varför wagear han det där? GG. Nu vann jag. Jag ska bjuda in honom till klanen. Nej, jag är member. Royal Giant. Hoppas ni gillar videon så. Bye, bye.